Ja, och nu fortsätter Bill och Maries resa med Palazzo Cirillo. Och inte minst med den stora trädgården, som också den behöver få familjens kärlek. Nu har vi haft en sommar utan att vi ens kunde bo här och utan att vi ens hade tillgång till trädgård eller terrass eller någonting. Och vi har känt oss väldigt instängda, så både jag och Bill känner att alltså, trädgården är prio ett. Vi har ju längtat efter detta och vara i vårt hus och att det är sommar. Och just att ha ett hus med en trädgård fast vi inte kan vara murad, eller den är ju instängd. Så är vi på väg till en marknad som är varje fredag i Termini nere vid hamnen, och här är lokal mat, lokal ost och handla. Ingen heter Lusafi! Lusafi! Vad vill du ha, Solveig? Så är det ju då en uppmurad uteplats runt en öppen brasa. Ja, men jag tycker det är... Sen på andra sidan en pizzaugn. Tänk om pizzaugn. Så jävla kul. Och det är ju en riktig jävla pizzaugn också. Det kommer bli skitbra. Nu har vi Alessio och jag märker att han och jag tänker ganska lika. Boop, boop. Detta kan nog inte gå i, va? Har du det är nog bara lite stickigt, men... Ja, men gud, det känns som en savann. Jag tycker det känns skittråkigt. Jag ser ingen pool eller pizzaugn framför mig. I only see hard work, alltså det här. Hej boys! Ska ni ta parasollen? Vi har värt med Leon. Det här är helt min smak. Det är helt to see you. Yeah. Titta. Right now, yeah. It does not look like this. Yeah. you have a cistern. Yeah. With the water. Yeah. But we can transform in a little nymphema with plants. It would be beautiful. And, we can draw a line of water and that come here. So it's like a cistern and then run. The water will be moving. Yes, but I think that's really nice. Just to if you could go down and lower your body, and to cool off, and that would be nice. And for small kids, it's very nice. You see, this is. Spontant när man tittar på den här tvådimensionella ritningen, så känner man jag känner inom mig bara så här. Fy sakes, vad bra det här är. Han tror ju nu att vi kan göra ett romerskt bad. En liten pool. Men dock ändå, det är så att jag kan hoppa i och ligga där och svalka ner mig. Det är jätteskönt. Han tror att vi kommer att fixa det. So I think it's a good solution for pool. Yeah, it is. It feels really amazing. When we bought the house, we didn't understand. But you more and more, we really understand that this is like an outdoor house, in a way. And like you have done. Normally, I work with the architecture, with the building. But in the same time, I fall in love with the garden. And I take out my memory about old or ancient garden from my town or this island. But I mean, this for me is like a dream.
this like a dream garden. Place now, no? Yeah. You can imagine with the water that arrive from here and go inside, and there is the plants inside. Yeah, it's lovely. We have plants. The name is Capelvenere. You see, and they need not sun. Look at that. Aha. Okay. It's so beautiful. But the big one we have in the garden here in Sicily, Mostera. We have this kind. That is cool. We use a lot. And, yes, really. Yes, we have it. We take in our garden here in Sicily is full of that. It is. Yes, this is the reason that I want to also use here. And it goes really big. Yes. Vad lagar vi för någonting då? Sås gör vi där. Och så har vi lite pasta på gång. Och sen har vi lite goa köttbitar. Do you talk about making this with concrete? Yes. Look at this concrete. This is the Carlo Scarpa project for the 60s. Carlo Scarpa? Carlo Scarpa. The one that made the nice sofas? Yes. And the He's the seven. Okay. He is one of the most important architectural master of the last century in Italy. And he is a really good designer, but he's also a wonderful architect. Okay. And he worked a lot with the garden. Alessio visade det som han är inspirerad av. En trädgård som formgavs av Carlo Scarpa. Liksom formspråket blir modernt. Det är ganska raka linjer, det är 90 grader, det är symmetri. Och jag gillar ju det. Men Marie är ju alltid lite... Hon gillar ju när det är jättemycket patina och när det är så här gammalt. I would like to find old pots so we can use. Marie, or some piece like come like in a museum. Yeah, I would love that. Yes. I think it's very beautiful. Eller Alessio tyckte vi skulle ha det, och det här jättefina grejen, och det är kalk och det kommer åldras jättefint. Men för mig är det viktigt att det är fortfarande enkelt och genuint. Inte att man försöker överdriva den moderna kontrasten. Men Bill, han kan ju gilla det här att det är lätt att sopa, man kan skölja av. Och han älskar sånt praktiskt. Och där är vi så olika ju. When I look at it, with my eyes, I think that is a very good contrast. The stones will look like ancient. Yeah. And the concrete will look new, but not... shiny and new. Yes. Yeah. I want to show you one of the symbol plant of Palermo area. La pomelia, plumeria. Okay. Is it smell? No? It smell, it's very smelly. But... Yeah, it's nice. Mm-hmm. We can have this on the balcony. Of course, in each balcony in Palermo there is one plant like then this. I order this five one. Now. För den låga muren som ska gjutas. Det blir grundlinjen genom hela trädgården. Muren som kommer att fyllas av växtlighet är samtidigt en del av loungesoffan. Och i andra delen av trädgården kommer muren fungera som en vattenkanal. But here, if we look at this, do you have an idea of how deep we should make this? Maybe if more you have, is better. Okay. For plants. Bill has a lot of experience in management of the work. He can organize everything with the local worker. I'm really happy. Now, finally, we can start to see the project growing, to continue this dream, you know, to build a Marie. Jag skulle kunna tänka mig lite svärdfisk. I Sverige är det väldigt vanligt att man på fredagar tar fram en grill och grillar lite korv och har det lite gött tillsammans ute på byggarbetsplatserna. Och då tänkte jag och Felix att vi skulle ha något litet gött för grabbarna som är här och jobbar, eftersom det är fredag idag. Thank you.
detsamma och planlösning, materialval, allt det, det är samma. Målet är där. Sen är det ju resan dit som vi får ändra på. Det kommer ta dubbelt så lång tid att nå till målet, men det är fortfarande där. Non dimenticar le mie parole, bimba tu non sai cos'è l'amore, è una cosa bella come il sole. Till, stop the work. Look at that. Come on. Come on. I've been to China two times. Yes, ragazzi! Spada. It was juicy. Och mest för barnen där hemma. Pappa. Ja. Detta är det läget som det är då många gör upp. Då de aldrig mer ska köpa ett hus och aldrig mer göra trädgård och de aldrig mer ska göra något. Det, där är vi nu. Men egentligen så är det nu det roliga börjar. Jag blir bara av med det så känns det lite bättre. Man blir av med allt skräp och... Idag kommer de första träden till Palazzo Cirillos trädgård. Det första vi ska plantera. Och det är liksom stora träd. Plantorna väger typ 200 kilo. Hallå! Hallå, hallå! Oh my god! Yes! Oh gud, Alessandro! You know that I'm really happy now. Och kolla in alltså. Yes, this will be magic. And they're really, they're much taller than I thought. Susanne! Det är jätte... Så, hallå! Alltså gud, det var ju lite svårare än vad vi trodde. Att han ska liksom luta den ner mot så att den kanar ner. Aha, okej. Okay. Nu händer det. Alltså nu är alltså jag vet inte. Nej, det går jättebra. Det här kommer gå som en dans. Det går jättebra. Man vill ju inte skada på det bara. Alltså nu känner jag att jag vill både gråta, skratta och kräka. Ja, det är fantastiskt. You gotta say, sono contenta. Sono contenta. Jag får skicka iväg till Alessio. Alltså verkligen så här pinsamt, vet. Ingen skala, ingenting. Till att vi nu gör det. Alessio går runt med sitt team. Så bara känner jag så här, shit, det här fan på riktigt. Det som tidigare var en dröm på ett papper börjar nu verkligen ta form i Palazzo Cirillos trädgård. När Bill är hemma i Sverige och arbetar så är det Marie som tillsammans med Alessio och Filippo håller igång bygget på Sicilien. Materiale in realtà nasce proprio dalla tradizione, diciamo, da quello che veniva fatto anticamente. So was really important, no? For put inside this garden some material that respect the building and the history. Jag trodde inte att det skulle vara liksom så här lyxiös, historisk. Alltså allt det hade jag inte koll på. In the antiques, they use this for also building house. For the floor, for calcestruzzo, no? It's like concrete. Of this working is something like a surprise. See how the stone go up? Yes. And it's full of stone. So down this material is all gray, no? And then you start to clean
and it's something that is really like a magic. Sei soddisfatto? Sì, è bellissimo, Gianni. Sandro, he's taking a bath, but it looks really nice. Is that going to a... You can join yeah, me. Yes. I want to go inside. I think we'll go inside everybody, okay? Yes. So we just... Nu eldar vi i vår lilla ugn. I need 1 week. Yeah, before we can use it. Every day, a little bit of fire. Then we can do pizza. Sounds great. Okay. Give it a try. Ja, sommaren är här och hela familjen ska nu återförenas på Sicilien. Och förhoppningsvis få sin första sommar i Palazzo Cirillos trädgård. Vi har haft så mycket byggar som kommer liksom 7:30. Vi vill gärna ha semester, gärna kunna sova lite, kunna vara i fred, kunna träffas. Jag har inte träffat Bill sedan i februari typ. Hej darling! Det här är ju riktigt bra alltså. Har du sett hur fantastiskt detta är? You like it? Yes. Brilliant. Det kommer bli sjukt jävla bra. Det är ju så bra, om inte bättre, än vad ritningen var. Och det är genomtänkt och det är funktioner och det är... Ja, jag är fan jävligt nöjd. Ciao! Hi, Bill. We can do it like this. Italian way. How are you? You, yeah. You... Hi, oh, you love this place. Yeah, sure. And Marie said, we don't need any pool. She can be here. And I said, no, I don't think Alessio would say that this is a part of the design. Yeah. But Alessio, this is really good. Yeah, thank you. No. Amen. Alltså jag är helt chockad, det är ju en trädgård här. Välkommen! Va? Känner du igen dig? Nej, det är helt otroligt! Här är fåglarna också. Ja. Hej, hej. Det var ju helt massa. Hallå, ja! Är det trädgårdsägen? Ja. Ja. Men, den här är helt magisk. Alltså jag är helt... Nu vet jag inte ens var jag ska börja titta. Nej men gud vad snyggt det är. Alltså det blev ju allt. Du fick 2 kök. Ja, jag tror fan jag har stått på mig nu alltså. Ja, det har du gjort. Har du det? Ja, faktiskt. Vad är ni mest nöjda med nu då? Att det blev gjort. Ja, alltså att det blev gjort kan jag säga att det är jag helt chockad över. Mm. Hur kunde det ens bli gjort? Ja, när jag stod här senast med Bill och Marie för 1,5 år sedan hade de visserligen en trädgård, övergiven och vildvuxen, men också en tydlig dröm om att skapa rum under bar himmel. När du kommer in här inne så tror du inte att du kommer ut i den världen. Det är 2 världar. Det går liksom in i magen och det är coolt, det är gåshud. Alltså det är not expectable. Jag är jätteglad. Det är så jäkla gött för att här är ju det här stora vardagsrummet som man kommer att leva i. Det är ju trädgården man vill hänga i. Ni har ju fått ihop alla funktionerna här. Alla bitarna som var i Alessios ritning. Was a really good collaboration. They trust a lot in the project, so they decided to invest on it. And I'm really happy because I know that it was difficult for them. During this process, it's been sometimes a hell, you know, but mostly
a nice hell. No, but because you learn, because I learned, I think I learned from you and you learned from me. Sure. You are a nerd, I'm a nerd. He's a super nerd, you know, because we are nerds, but it's something. So you share the aesthetics, do you do? Yes, yes. You do? Yeah. Så jag förstår Alessios konstnärskap, alltså Alessio är romantiker, precis som jag är. Det är också hans hjärteprojekt, annars hade det här aldrig gått. Your form was cloudy in the night. You wrote a letter. You said you tried to shed some. I think for me, the most important part is the nymphaeum. The use of the water inside the garden comes from the Arabic culture. When you are just in front of it, you see, yes, the water, but at the end you see the sky. Nu är känslan jättebra. Alltså, nu är det bättre än man har kunnat föreställa sig. Barnen är glada och alla är glada. Jättemysig kväll. Det är ju faktiskt ganska skönt att man inte kan liksom titta i den här kristallkulan och veta hur allting ska bli. Men fast vi hade vetat allting innan så hade vi ändå gjort det. Jag har träffat väldigt fina människor som kommer vara vänner för resten av vårt liv. Och det är jättehärligt att vi har funnit de här människorna. De har hjärtat på rätt plats. Jag tar den här vanliga. Oh, så gott! Men jag tänker att vi är på restaurang. Jag tänker inte att vi är hemma hos oss. Jag tror att vi är någonstans. Tänker så här, stackars som ska städa imorgon. Men så kommer jag på det, är du och jag. Det är du och jag.